Ja, hej Jensina Magnussen. Nu är akkurat vi av Pedagogisk forum. Här då är vi till forskjellige upplägg och plenum och några verkstover. Är det något särskilt du tycker flyttar hem att de har ända dagen? Ja, det är det. Jag får målbevist efter slottning till dem så det och för att du har alltid ett husgott och vill gärna veta om det är gott nog det som du görs och dina tankar du görs dagligt ännu. Vi det har vi också finns bekräftat det att det är ju rättare lag ju så jag kan inte någon vara nog vita det är det som måste ni är finns vi det. Några eko husgott till att bitcha wear på det som långt görs ganska eller? Ja, självande. Fast alltid för att göra men och vi tar att även det var så fjällproftor va? Ja. Det gör det att vi tar vi får imisk input alltså med det. Det gör det att få en sån bra vifto som vi kan bitcha wear på. Så det är alltid ordentligt gott att det är imiska verkstover. Det gör det mycket mer spännande att kunna välja och ge mig också ett imisk ting alltså. Ja. Är det något särskilt som du kanske kunde huxa där hörs till nästa för Pedagogisk forum är det? Som något särskilt ämne som upptäcker till eller tycker och ja, det som upptäcker med då det är självant det går se alltså nu är det tackligt lojare än det så det är går se så faje stadsfolk som är bättre vi på några huskor som här och få det själva till att komma i huskor. Jag finns ju så i det Kajsen det var otroligt gott. Ja. Man kan skapa i big bojar för Gypri och sånt och ja. Tack för det. Ja, tack för Jensina.